Ja, idag vaknar fransmännen och Frankrike upp till den andra dagen efter terrorattacken mot tecknarna på Charlie Hebdo. Det var ju i onsdag som beväpnade män stormade in och dödade totalt 12 stycken personer i och utanför lokalerna i centrala Paris. Och vi har nu med oss Elisabeth Frérot på plats i Paris och undrar naturligtvis vad är senaste nytt i jakten på attentatsmännen? Ja, det har ju varit ett enormt pådrag hela natten. Det är 80 000 personer som deltar i söket efter de här två bröderna som misstänks ha utfört attacken. Man har koncentrerat insatserna till ett område i Picardie strax norr om Paris här, och där har insatsstyrkor gått igenom hus. Man har sökt igenom skogen med 5 stycken värmesökande helikoptrar. Och den här insatsen fortsätter. Man har inte hittat några spår av de här två än. Men det kommer lite rapporter om att polisbilar börjar dra sig tillbaka. Men insatsen är alltså fortfarande igång. Peter Lindgren satt här tidigare och jämförde med jakten i Boston. Återigen på de två bombarna där. Och den ryktesspridning som fanns då. Hur ser du på det den här gången? Ja, alltså hela sen attentatet, det har varit enormt mycket rykten i omlopp och mycket falska uppgifter som har spridits också, eller falska. Man går ut lite för fort med information från osäkra källor. Så det har varit ganska förvirrat och är det fortfarande, kan jag säga. Men nu fokuseras ju jakten helt på de här två bröderna, så att nu är ju så att säga informationsflödet lite mer fokuserat. Men vi har fortfarande ganska sporadisk och knapphändig information. Vilka reaktioner har du mött ifrån människor som du har träffat? Ja, det här har ju skakat om Frankrike på allvar. Det här är det blodigaste terrorattentatet på decennier. Och det är inte bara att det har varit oerhört makabert, men också har man ju utplånat en hel tidningsredaktion. Det har ju varit en enorm manifestation här till stöd för yttrandefrihet och rätten att publicera även störande teckningar. Jag var ute på Place de la République i natt och det var väldigt mycket folk där även i natt. Det man är orolig för är ju också att det här ska leda till större splittringar i det franska samhället. Det har redan varit flera mindre attentat mot muslimska mål, alltså kebabrestaurangen, moské och så vidare. Och många av dem som var ute i natt och med tända ljus för att visa sitt stöd för Charlie Hebdo och för yttrandefrihet var just franska muslimer som nu är ganska oroliga för vad det här kommer att leda till. Så vi kan lyssna på vad några av dem sa. Étant moi-même musulman, je me reconnais pas de ce qu'ils ont fait. Ça n'est pas ça ma religion. Voilà, c'est pour ça que j'en parle aussi avec émotion. Et il y a eu des gens qui sont morts pour notre liberté, parce que à travers la presse, à travers les dessins, c'est notre liberté aussi qu'on défend. Et là, il y a eu un policier aussi qui est tombé. Vous êtes venue? Je suis venue parce que je trouve que moi étant de confession musulmane, je trouve qu'on est dans l'obligation de venir aujourd'hui ici pour montrer que on soutient de tout cœur et que même aux proches des victimes et que nous aussi on est pour la liberté d'expression et qu'il faut pas faire d'amalgame avec l'islam parce que mon islam n'est pas leur islam et je ne trouve pas que même ce soit des musulmans. Du nämnde det själv tidigare, Elisabeth, att det här är inte den första attentatet i Frankrike. Varför tror du att Frankrike drabbas så hårt av såna här händelser? Frankrike är ju utöver USA det land som kanske är det största målet för jihadisterna. Och det beror väl inte bara på Frankrike har varit med i koalitionerna både Irak, Afghanistan och nu mot IS. Frankrike har ju också varit inblandad i många andra konflikter. Det var ju franska styrkor till exempel som satte stopp för Al-Qaidas framfart i Mali för inte så länge sedan. Och Frankrike har ju också en historia av kolonialism och av konflikter i Nordafrika till exempel. Man har en stor invandrad befolkning. Det är ju faktiskt 10% av invånarna här som är muslimer, och bland dem har nu de här extremgrupperna lyckats rekrytera många unga fransmän. Det är 1000 personer från Frankrike som har varit nere i Syrien till exempel och kommit tillbaka igen. Vi tackar dig så mycket så länge.